22, 27. Lösekvationen x upphöjt till 2 minus 4x plus 1 är lika med 0. Med lösningsformel för män svarar både exakt och med två decimaler. Den här gången så svarar jag bara med exakt. Och sen med två decimaler får jag göra med en miniräknare. Så att vi har pi. Jag skriver ändå. Trots att ni är kanske trötta med den så skriver jag ändå. Q så skriver jag positiv 1. Så att x är lika med. Vi har negativ och sen vi har negativ 4. Dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med. Negativ 4. Dividerar med 2. Oj, det blev som en 9. Negativ 4. Så. Dividerar med 2. Upphöjt till 2. Subtraherar det med t. Så har vi x är lika med. Det blir positiv. 4 dividerar med 2 blir det 2. Adderar med, subtraherar med. Har vi roten ur 4. Alltså negativ 2 upphöjt till 2 är 4 minus 3. Så har vi nu x är lika med. 2 adderar med, subtraherar med. Roten ur 3. Så vår x sub 1 är 2 adderar med roten ur 3. Ja, det är ungefär. Det får ni svara det. Det klarar ni själva. Jag är säkert. Så är 2 subtraherar med roten ur 3. Eller ungefär. Det får ni svara. Lycka till.